Hej och välkomna till veckans tre snabba. Den här gången tänkte jag ta upp en riktigt het börsnotering. Den av Snapchat, eller Snap som aktien heter. Den är så het så att den har fått Studio 1 att gå ut med en aktierekommendation. Det säger väl någonting om hur het börsen är just nu. Rekommendationen, den blev sälj. För det här, det är en aktie som delar upp generationerna. 43% av de som använder Snapchat har köpt aktien. Det är otroligt högt och förstås lite galet. Men ska vi vara säkra på att vi som är lite äldre och mer skeptiska har rätt? Nja, när det kommer till de här raketbolagen så får man tänka lite annorlunda. Det handlar dagens tre snabba om. För oss som är lite äldre så är det ju svårt att svälja värderingen av Snap. Det ska jag inte låtsas någonting annat. Men kolla på den här bilden så ser man att bolag som Amazon, Netflix, Tesla, de värderas väldigt, väldigt högt även på det förväntade resultatet om ett par år. Det vill säga man är beredd att betala mycket även i framtiden. Alltså förväntan ligger väldigt högt. Eller kolla på Twitter som har kört in alldeles i väggen. Och att aktiemarknaden accepterar det resultatet till en så pass hög värdering som bolaget ändå fortfarande har. Vad är det vi tittar på här? Jag tänker så här att bolag går igenom lite olika faser och det påverkar hur man värderar. Det här är en bild som jag brukar använda för min egen tankekraft hur man ska se på olika bolag. De är i en förhoppningsfas. De går kanske över till en etableringsfas. De är i en tillväxtfas och sen är de i en mogen utdelningsfas och de kan röra sig lite framåt och tillbaka. Men när de är i den här förhoppningsfasen som Snap och deras Snapchat uppenbarligen är, då är det jättesvårt att värdera bolaget med traditionella och historiskt inriktade mått. För bolagets affärer finns ju inte riktigt ännu. Det är som att titta på ett forskningsbolag eller någonting. Det man behöver göra då, det är att titta på vad tror man att affären kommer dra in på sikt? Hur stor risk är det med det förstås? Hur mycket kommer tillväxten vara? Och hur stor kommer lönsamheten vara? Väldigt viktiga frågor. Och det där måste man sedan diskontera. För att man kan inte bara säga att om ett bolag kommer tjäna mycket pengar på sikt så är det lika mycket värt som ett bolag som tjänar så mycket idag. Det går ju inte. Och då måste man ju tänka på allt med det där med konkurrenter och allt som kan hända. Och då hamnar man väldigt olika. Och det här, det är en av de verkliga utmaningarna för en småsparare att äga den här typen av bolag. Men låt oss börja med att titta på Snapchats affärsmodell. Hur mycket det är värt att kunna ta en bild av sig själv med kaninöron kan man ju undra när man går in på Snapchats tjänster. Men det är lite lurigare än så, för Snapchat, det är en del av ett förändrat umgängesbeteende som vi har och även ett förändrat sätt att göra köpbeslut. De här, både hur vi umgås och hur vi fattar beslut om att köpa saker, har blivit mycket, mycket mer flödesinriktade och mycket mindre sekventiella än de var tidigare. Förr i tiden så bokade man ett möte och träffade någon, eller man tittade i tv-tidningen och kollade vilket program man ska kolla på. Så det fungerar inte riktigt nu, utan man har mer ett pågående flöde där det digitala hela tiden är närvarande. Och om man tänker på Snapchat så har de en idé om att du kanske kan vilja se dig själv i kläderna som du just ser på tv. Eller du kanske vill ha ett erbjudande om att köpa någonting när du passerar ett skyltfönster. Eller kolla vilken den bästa dealen du kan få om du slår till precis just nu är. Genom att filma in i en galleria. Man kan jobba med en massa gemensamma upplevelser där man delar sportupplevelser eller man är med i en politisk valkampanj. Så att det finns en massa som handlar om det här. Att gå över från att leva bara IRL i verkliga livet och att även leva mer digitalt. Det låter flummigt, men det är det som är idén bakom Snapchat. Och om den fungerar eller inte, det vet man egentligen inte riktigt. För det här är en av de riktigt luriga sakerna med Snapchats resultat. De har börjat tjäna pengar på det här, men de tjänar fortfarande inte mer pengar än det kostar att hålla verksamheten löpande igång. Det vill säga, de har inte ens täckt den verksamhet de redan har och än mindre de investeringar de behöver. Så att det är inte en bevisad affärsmodell. För det tredje så ska man tänka på att Facebook och Google redan dominerar den internationella marknadsföringen totalt. De håller på att slå ut tidningar, de håller på att slå ut tv-annonser. Så de har egentligen gjort det som Snap vill uppnå. Så det handlar om att bryta sig in på en existerande marknad. Låt oss titta på hur värderingen ser ut av Snap jämfört med de här jättarna. Ni ser,
Det är jättehöga PS-tal och det beror ju på att försäljningen inte är så stor ännu. Men ett sätt att se på det här är att om man tänker att ett socialt mediebolag som dominerar marknaden kanske kan klara av att ha ett PS-tal på 6, det är ganska högt faktiskt, översikt. Om man ser att på Facebook värderas ju högre nu, men då är det säkert mycket tillväxt inräknat i det. Om vi säger 6, då ska man ha en 10-faldigad omsättning i Snap innan man kommer upp i de siffrorna som de här mediebolagen som till exempel Google ligger på. Och man ska upp till den lönsamheten. Och där är man ju inte idag. Och klarar man av det, vem vet? Så en av de stora slutsatserna här är att det är väldigt, väldigt svårt att köpa in sig i förhoppningsbolag och ny teknik. Och det är väl egentligen det som är den främsta invändningen mot den här investeringen. Vem är bäst lämpad att göra svåra investeringar? För min del tycker jag man kan tänka så här att när ett nytt bolag etableras, då är det de som kommer på idén som ska driva bolaget. Sen kan affärsägarna kliva in och efter det proffsen. För oss småsparare, i alla fall är det så jag tänker, så är det ofta bäst att komma in när läget har klarnat lite. Så tänker jag kring Snap. Men om det går bra eller dåligt däremot, det kan man faktiskt inte veta. Och man kan bara konstatera att marknaden uppenbarligen tror att det kommer gå riktigt bra. Vad vill ni se framöver? Tyck till och gilla. Och som ni vet, är det någonting jag verkligen uppskattar, så är det om ni vill stötta min insamling till SOS Barnbyar.